Vi ska kolla igen hur domarna har gjort bort sig när det kommer till allsvenskan och svensk fotboll, hörni. Det är hemskt tråkigt att mitt kära VSK är bekräftad att åka ner till Superettan. Jag vill bara dock veta i kommentarerna, tror ni att VSK går upp till allsvenskan nästa år? Ja eller nej? Jag tror inte det. Men det är, jag vågar väl inte tro på någon. Det är väl säkert det. Jag antar att vi har lite VSK-situationer i den här videon. Den är från Allsvenska Production som vanligt. Min kamera, den är där. Hej, hej. Och den är bara 2 veckor gammal. Så det borde vara lite grejer som är med VSK att göra och så vidare. Och mycket annat. Som vanligt tycker det är kul att lämna en like på videon. Och glöm inte bort att prenumerera. Vi är jättenära 61 000 subs. Det vore otroligt. Vi kollar på videon. AP, my guy. Norrköping Sirius. Då hör jag. Nej, bollen är över och domar ser inte. Det är inte blåst för mål. Det är inte vinkat för mål. Det är bara ny hörna. Nu måste vi kolla. Åh, den är ju över, men åh, vad svårt det är att se. Återigen. Goal line technology borde vi ha i ligan, men det är för dyrt. Det är för dyrt. Ja, skjuter nu! Och den bollen studsar på mål. Nej! Det här har jag missat. Åslund. Åslund skjuter och... Nämen! Det här är ju, jag får flashbacks. Är det VM? Eller EM, jag kommer inte ihåg. Frank Lampard, jag måste kolla på det där. Vi måste kolla på det där. Vad händer? Frank Lampard är det väl? Eller är det Joe Cole? Disallowed goal, World Cup 2010 är det. Alltså det är ju flashbacks, nu kanske det är copyright, jag vet inte. Oh, den är ju, det är ju copy-paste. Vilket mål det hade varit. Det är ju copy-paste. Fy fan. Ah, det är från tidigare år också. Jag trodde det bara var i år. Bollen var så över, de ropade på det. Så om någonting hände eller om han stod innanför mållinjen möjligtvis, att det är där de vill ha det till. Oj, det är jättesvårt att se. Är hela bollen över där? När jag ser den där i prisen. Och här är det så i fotboll att det finns ingen målkamera. Man får inte ta. Det ser ut att vara över, men när det var lite... Inlägget är hårt och bra. Lite, alltså ganska lite marginal. Åh! Är det mål? Oj! Men bollen är inte över. De dömer mål. Det är mål. Efter lite tveksamhet. På linjen. Oj, oj. Där är den ju på linjen. Det är om den nu är så inne i luften, men jag tror inte den var inne. Själva matchen saknade länge mål, men... Och det där såg man ju ganska tydligt, gjorde man inte det? Det är ingen försvarare i vägen. Vilken räddning! Nu är det ju inte en räddning egentligen då. Vi ska titta på det nu. Han hinner den, Johan Karlsson. Och här! Jätteräddning Oskar Jansson! Och han tar det här, den är väl inne! Oh, man såg det så tydligt! Man såg det så tydligt att bollen var inne där. Kolla hur tydligt man ser det! Målvaktens famn! Kolla! Den är ju inne jättelänge också! Här är inte de sjukaste, för den är inne jättelänge. Den är inne, det ska vara mål, det ska vara... De har inte exponerat så mycket. Oj. Frisparken mot den bortre stolpen nickas tillbaka in. Vajos får problem och det är mål! Och alla firar, men domaren, nej. Kvitterat på gamla Ullevi, eller? Det är så sjukt. Vad är det som händer? Jag kan direkt säga, antingen är det felaktigt att det ska vara frispark för Vajo. Men har han inte blåst för det så är bollen inne. Det kan ju vi se härifrån. Ja. Det såg ut som att Cicic pekade för mål först. Åh, den bara rullar in också. Covid-säsongen. Vänta. Vad fan har han för frisyr där? Det vill jag kolla på nu. Vad är det där? What? Vi måste se reprisen. Ska vi kolla? Se om vi kan utröna på de här bilderna. Oj, vad svårt att se. Han står ju bakom linjen, va? Han står ju ganska långt in i mål. AIK. Men gud, och så missar man returen. Men gud, det är så svårt att se.
Okej, så nu är det alltså inget mål, eller? På den här vinkeln så ser det verkligen inte ut att vara inne. Framförallt inte hela bollen. Väljer en variant den gången och det är inget dumt försök alls. Den här bollen går i mål. Frågan är om det är... dummer om mål. Och den där är ju inne, eller? Den där var väl inne. Och Häckenspelarna är rasande och här... Toto. Ja, jag såg inte. Det här är inte de värsta matcherna jag varit på. Alltså, VSK har allt. Jag tror Halmstad har... de är på VSKs planhalva typ 3 gånger på hela matchen. De gör ett jävla skithörnmål tidigt i matchen. Jag minns inte om det är typ 8:e minuten och sånt där. VSK har allt. Får inte in bollen. Sen får man det. Och så blir det så här. Hela bollen är ju inne. Bolljäveln är ju över linjen, men man får inte målet. Och Västeråsspelarna är ute hos den assisterande och är vansinniga. Vi ser nu då. Från Max Larsson, avslutet från Alin Vi. Och sen är bollen... vadå, och så. Där är den över linjen. Ja, det är den här vinkeln, ska ju sägas. Det är snabbt agerat av backen i alla fall. Hela bollen är ju inne, den är ju det. Jag vill inte tro något annat, okej? Friläge. Jo, den där måste ha varit inne. Den där måste ha varit inne, va? Eller hur? Domaren har inte dumt mål, men det här är ju ett mål. Det ser ut som att han tar en... han är ju inne i målet för fan! Inåt skruvad och vad händer där? Vanligt kommenterar. Oj, bra vinkel också. Vi ska se här. Åh, det är jättetydligt inne! Nej! Nej! Är den inne? Hon gled nästan in också. Vänta, fick de målet, eller? Ja, de fick målet, men då är tydligen inte bollen inne alltså. Nej, den dansar på linjen, men det ser ut som att målvakten gled in med bollen. Den dansar ju på linjen. Det här var inget mål, Sören Rex med lyftning mot bortre stolpen och nick i mål. Frågan är om den bollen inte var över. Vilket inlägg. Med kraftfullt skott. Och göteborgarna... åh, där ser man det så tydligt som fan! En jävla skitmatch med så många kameravinklar. Hallberg. Åh, det är ribban! Det är i ribban, är den inte inne? Nej, men det gick ju. Det var ett Åslund. Det var Åslund-mål. Det stod sig tydligt inne i mål. Och där också! Vilket otroligt mål! Nej, men hur kan man inte döma det som mål? Det är helt sjukt! Det där måste vi se en gång till. Katarina Gio. Vilket skott. Hon förstår ingenting, för den bollen ser ut att vara solklart över linjen. Wow. Andersén. De är sådär tydliga att se. Och där också, vad många sådana här har varit alltså. Vad många det har varit. Vi tittar. Det blir inte tydligare än sådär. Hjalmar Jonssons frispark studsar via Mattias Bjärsnys bröst. Hoppa! Vad händer där? Över eller inte över mållinjen. Inga tv-bilder kunde 100% avgöra. Med linjemannen Stefan. Vilken jävla räddning. Då dömer de mål. Och den ska inte vinna alltså. Vilken jävla räddning. På linjen då, så är hela bollen innanför. Hela mållinjen. Kan du bli tveksam eller vad du... Okej, mycket från damasvenskan, det är kul. Ando Nova med hårt skott. Tippas i ribbar, returen nickas. Det är mål. Va? Det såg ut att vara en dunderräddning. Och de dömer mål. Det var en jävla dunderräddning. Den bedöms vara över linjen. Emma Berglund nickar in 1-0 för Rosengård. Vi ser den här vinkeln då. Frein är vansinnig. Det är ju en dunderräddning. Mål, domaren står ju jättenära också. Ja, en bra variant. Och det är oj, det här. Att den där bollen är på hjulet i andra vågen. Och här, Hedlund. Och var är bollen? Den är inte inne, menar den assisterande domaren. Inget mål för Elfsborg. Jag förstår vad han blir sur. Och Hedlund tar en boll och sparkar. Jag tror jag sett den förut.
Ja, där såg det inte ut att vara hela, men den måste ha studsat in. Vid studsen studsade den på linjen, ser det ut som. Nej, det är inte alls det. Jag skojar bara. Den var ju tydligt in. I ett derby får man inte göra bort sig. Där får man inte göra bort sig. Vilket inlägg. Åh nej. Även om det ser misstänkt ut från... Det där är ju jätteöver. Den är ju jätteöver. Eller? Eller nej, eller är det egentligen jätteöver? Fan, det där var kul att kolla på. Jag ska vi ska kolla på tveksamma domslut i år. Nej, fy fan. Go Line Technology. Snart får vi starta en egen namninsamling för fan och fixa det. Då kanske VSK håller sig kvar i allsvenskan. Det är inte därför man har åkt ur kanske. Men frustrerande att kolla på det där. Men ändå kul. Vi syns i alla fall i nästa video. Ni. Handla mer, kolla mer på någonting annat då. Hej, hej!